välkomna tillbaka till 154. Idag ska vi spela Clubs. Hej, där är jag. What is it with me for? Spin the wheel edition. Vi ska spinna på hjul och det ska avgöra vilken position man har i Clubs. Nu kör vi. Okej, vi har hjulet framför oss. Spinna på det nu. Vänta. Igång, vem då, Olle, det här är din position. Ja. Olles position. Strike. Nej. Alltså, det är absolut inte korrekt på något sätt. Nej, det är, ni förstår att det är rökt om jag ska spela ytter, men det är... Vem vill ha den? Jag vill. Okej, okay. Mr. Sune spelar på positionen centermitt. Nej! Amen! Det finns ingenting kvar till oss. Ja. Mappe, ska du ha den här eller? Jag kan ta den. Vad vill du ha? Alltså centermitt. Okay. Jag har ju 50 pace. Vad ska jag prova? Hoppas ni på kant. Vad får Mappe? Oj, han får vad han vill också. Det är bra. Oj, Frolle. Ja, ska du gå till höger eller vänster? Frolle, vilken landar du på? Frolle, blir det en högermitt? En riktigt klassisk, traditionell högermitt. Och jag vänstermitt, och nu hoppar vi in i vår första match i vår nyskapade klubb. Ja, det blir otroligt. Ja. Är det vår striker? Det är också 1,32 lång. 1,45. Nej, det är inte. Vad är det för idioter på topp? Det är helt sjukt. Kolla, alltså, jag kan inte hålla i barnet. Jag och barnet är lika långa också. Jag är ju, och just det, jag är ytter nu också. Oj, min kameravinkel. Den har jag. Ja, bra där. Just det, det är du som sköt. Du måste ha fin kameravinkel, Jonk. Ja, jag vet, men jag kan inte byta nu. Nej, du får ta den snart. Jonk Fortre! Åh, kom igen! Byt. TV-sändning, men, ja, där. Samarbetsläge kör man ju här. Görs ett tv-sändning. Du är så inzoomat, men det kanske man vill. Nej, det är det vanliga. Snyggt. Snyggt inget. Oj. Nej! Jag var offside! Och så får jag upp otur. Sånt händer. Jag trodde jag var on alltså. Nej, inga sån ord. Ja, men den... Bra, Suno! Oj. Aj. Den vinner vi. Den vinner jag ner. Aja. Bra! Aja. Nu är ni. Ut på kanten! Nej, fraud, Mappe! Vilken fraud den där sen. Kolla hemjobbet, det är inte sant! Det är bra, Kwasi. Passa mig! Nej, vad gör han? Mappe bad om boll. Aj, vad skön, ute i inkast, din törn! Men den vinner ni. Aj, men det... Animal. Nej, lägg av. Jag får ta hemjobb här. Akta! Okej, bra, Fofana. Nej, ta bollen istället, så ja. Där är man, jobbar tvåvägsytter. Det är inga problem. Nej! Det var en loftet. Varför reggar den som en vanlig passning? Passa mig den där. Kör! Bra, Mappe. Jag nickar ner till. Det är lugnt. Ja, men kasta då. Alltså, jag fiskar här uppe, alltså. Det är lux. Ja, jag jobbar hemåt. Jag och Mappe är de som får ta defensivt ansvar i det här. Snyggt! Kolla bort det. Nej. Vad gjorde du på? Jag jobbar. Bra! Hemjobb! Nej! Men hallå! Domherren! Hallå! Varför är domaren skön? Eller det där är ju obeskrivligt vedervärdigt. Nej, det är skott för en. Ta det målvakt. Nej, lite rullare. Vilken jävla. Passa med bollen när jag blir tokig. Nej, men jag är helt ren på högen. Nej. Vad gör du? On my mom's life, he's playing against us. Bra, Sune. Vänd det. Ja, det är fint. Den kommer hårt på bortre. Ja, det fick jag. Eller på mig. Ja, då. Nej. Det var inte mycket bortre, men den var inne. Riktigt kort i rocken, känner jag. Byter sida, va? Oj. Vad bra gjort. Kom igen nu då. Nej, men. Kom igen. John Candino 1. Jajamensan. Ja, det är klassgänget. Det är otroligt. Den sista ett mål, så ja. Oh ja. Det är en tävling, jag leder. Det är klart det är en tävling. Ja, det är klass. Tävling. Ja. Härligt. Och vad Mappe inte är nöjd att vara centermitt. Nej, det händer inte så mycket, jag får inte i boll. Oj. Ibland har man otur. Amen, tremålsregeln nu. Tremålsregeln, ja tack. Ja. Hej då.
Och till Mappes förtjusning, vi byter positioner. Alltså, vad spännande! Oh! Vad blir det nu då? Det är spännande nu, det är ny formation och det är nya positioner. Oh, Mappe, vill du vara först ut eller? Ja, det kan vara, det är kul. Okej, okay, ja, och du vill ha din striker. Jag känner att vi är right wing nu, det känner jag. Det är så han kolar den. Han, nej, åh. Oh. Det här är inget bra, de bästa får inte gå så tidigt. Jag känner så här att det här är min position. Kom igen, inte centimeter, inte centimeter, inte centimeter, inte centimeter. Inte centimeter! Han klarar sig va? Ja, jag tar det precis. Ja. Dra mig nu, dra mig nu. Okej, Frolleman, vad vill du ha, vad vill du ha? Jag vill inte ha CM. Det här blir CM. Åh, ja! Olle som ser. Vem är det kvar? Det är jag antar. Det är du och jag. Du och Anton är kvar. Du kan få välja. Nej, men kör mig nu. Okej, du blir CM. Du blir CM. Kom igen nu då, vad har vi för Olle som CM! Våra bästa målskytt går längst ner i planen. Ja, det är det. Jajamän, det här blir ju suveränt. Nu kör vi, grabbar. Kör vi. Vamos, vamos, vamos. Annars leder just nu Palestina över Hongkong med 3-0. Free Palestina. Nej, nu får ni faktiskt hitta en match. Ja, just det. Jag måste klicka lite hårdare in. Man inte fnettan funkar får man trycka hårdare. Vad hette det, sa du? Fnettan. Ljud bara i munnen. Vad sa du? Fnettan. Va? Fnettaren. Vad är det? Vad är det? Fjärrkontrollen till tvn. Nej. Fnettan. Låt som något smeknamn typ på någon gumma som bor på spanska solkusten. Pangonell. Hon heter liksom Fredrika eller någonting. Nej. Jag kunde hitta en sätt igång. Sätt igång. Vi är fan i lägsta divisionen också. För vem? Vi spör Real Madrid. Ja. Inga problem. Hadzic FC. Alla Madrid. Alla Madrid. Ja, oh, vad fint vi värmer upp va? Och jag ser Frolle där. Nej. Snygg kille. Michael Jackson hår också. Vad gör du sladdarna? Michael Jackson är. Michael Jackson var tränare. Nej, nu får vi ta bruka allvar. Seger på seger. Kom igen nu. Mot Real Madrid. Det blir. Är ni med då? Åker vi, gubbar. Ny formation. Jag är röd. Åker vi. Jag får känna boll. Här är han ju sin. Prime time Frolovic. Det är inga problem här. Oj, oj. Han ligger där och slickar off sidelinjen. Ja, just det. Nu är jag CM. Nu måste jag hålla mig här. Och jobba. Åh, oh, faller. Skjut! Åh! Oh! Det blev fel! Det blev kortslutning och McDull istället! Nej! Jag vet inte varför han inte bara, istället för att skjuta. Oh, världens läge sen. Hej då! Oh, och så skjuter han aldrig. Titta på den här djupvällingen. Vad gör han? Fraud. Ja. Nej då, jag har detta. Lägg hem jobbet. Ah. Men mer fokus på sin hårfrisyr än något annat. Nej, nu tror jag det. Hårfrisyr också. Jag får säga, han har ju en i alla fall. Nog. Nej, men det här lägg av nu. Vad håller de på med? Pressa honom. Såga! Vänd om, vänd om. Nej, vadå, jag tänker inte hålla på. Alltså, Frolle har den mest realistiska Pro Club-gubben, alltså. Ja. Som att han har gjort såhär gameface. Stämmer. Finns det fortfarande som man kan skanna in? Jag tror inte det, tyvärr. Det har typ aldrig funkat på FIFA. Nej, det funkar ändå inte. Du, sluta mucka på kanten nu. Kom igen nu, kör, gubben. Ja, men... Sätt igång, Martin. Alltså en, de har ju bottat ut, de är två pers och en står bara i mitten still. Amen. Vad är det? Det är målvakt också. Amen. De är målvakt också. Jag gör det. Vad håller du på med? Åh, du. Oj. Va? Min kamera får inte smär. Det här är den märkaste matchen i historien. Ja, det är så antingen så är vi bäst i Sverige eller så alla sämst. Ja. Det tror jag första. Vad vackert. Nej, men kalla på bollen. Vad händer? Aj, nu kan du nu. Nej. Kommer alltid kom mitt försvar. Kommer Jonkan och smälla till domherren. Drömbrytning. Det är så jävla casual också, så var det hej då. Åh, den här matchen finns inte längre. Nu tänker de, oj. Det här vänder vi gubbar, kör nu. Där ja, härligt gäng. Touch of dream. Det var en hög klick på spaken, men det var lite överkurs. Åh, Olle. Tiki-taka! Nej! Olle! Åh! Åh, det är ranking! Åh!
Där då! Jarro! Det är det tråkiga målet. Behöver vi inte ens bli glad? Vad fan är det som sker? Vad spelar vi för någonting? Jag vet inte vad vi spelar. Vad gör, vi spelar alltså... under 7 år, alltså 5 år. Det är som är... Ja. Jag fick PlayStation i julklapp! Ja, exakt. Oh my god, gubbar, jag mötte 154! Oh my god! Oh my god! Du ska inte göra någonting. Du tror att du är snabb, va? Du är en tönt, det är vad du är. Jag kommer göra det. Rolle! Rolle. Nej, kör vi. Åh. Mm. Wow. Jag känner det här med positioner, det existerar inte. Vi springer bara. Nej, ja. Så är det just nu i alla fall. Jag försökte med ett Rabona, det var... Det märks. Det var L. Se upp för offside, förlåt. Det är Michael som står och skriker på sidan. Se upp för offside. Nej. Oj! Nej! Nu däremot. Jag firar målet redan Skorpioner. Nu. Jag firar målet redan nu. Offside. Nej! Jävla det är klass ju. Nu kommer keepern. Lund. Vad händer? Skjut! Skjut! Fantastisk målpassning. Det klippte nästa match nu. Det blir. Okay. Men då kör vi nästa gång. Och nu har vi lagt in målvaktsposition. Det är spännande. Också sjukt läskigt faktiskt. Tack. Men Sunebune, vi hoppas. Vi hoppas! Ja, nej. Eller? Ja. Varför gick den jättefort i slutet? Han är minst i laget. Varför gick den jättefort i slutet för? Näst på tur. Är det Frolster? Ja, visst. Skicka dit. Kolla han på är det striker igen? Nej. Jag visste det. Är så gott. Jag visste det. Det är sånt rigghjul alltså. Det är jag som står bakom det tydligen. Rigghjul också. Det är markant med. Olle. Ja. Nu ser vi. Vad händer för dig? Chemical. Åh, det är fantastiskt. Han får Cam också. Fantastiskt. Han får den. Jag tar den här. Jag tar denna. Då landar jag på vänster och du på högerkant mappen. Det blir otroligt. Det är kul. Jag vill be om ursäkt på förhand om det blir många mål i den här matchen. Nej, nej då. Det fixar du. Vi har ju kontroll. Självförtroende nu för fan. Mm. Alltså hur slänger man sig? Ingen aning. Alltså Sune, du kan inte ha sån grå mentalitet. Du måste steppa upp nu. Nej, det här blir ju inget. Är det samma gäng? Nej, det här blir ju inget att möta dem. Är det samma gäng? Nej, fy fan. Är det? Ja. Det är samma. Hur backar man då? Det går inte. Vi lämnar dirr. Ja, det gör vi. Vi lämnar. Vi skiter i det. Denna lämnar vi. Ny. Så måste man se det här. Ja, det är det. Hur kan vi och ett annat gäng i hela världen sitta och spela spelet? Det är en perfect match. Det är svart för mig. Ja, det är helt svart för mig också. Nu blinkar det till. Vad är det som händer? Jag har exakt samma sak. Nej, stäng av spelet bara. How to dive. Use your right stick. Yeah. Bamming the Y button is great for saving close shots in one-on-one situations. Nu! Nu det. Är det samma nu så lägger vi ner. Yes! Nu kör vi. Sune i mål alltså. Kom igen nu Sune, detta är din match. Jag är fortfarande kvar Michael Jackson så att jag tänker att det måste bli easy victory. Nej, kom igen nu gubbar. Där fixar vi. Mappe, inga röda kort nu. Nej. Mappe. Då är det igång! Okej, det är bättre än. Åh, bra med Kulle! Åh! Åh, vilken pass! Åh! Nej, springer bort från bollen! Ja, han är feg, va? Jag gillar målet. Nej, Anton, det är läskigt där nere. Har du en annan vinkel nu, eller? Ja, det har jag. Ja. Aj. I don't like this. Lägg av! Det är han! Han går åt! Inga konstigheter, kalma. Du är så jävla kort också. Ja, titta distributionen här alltså. Oj. Djeko! Vilket fint. Håll i. Oj! Och så fick jag upp bra blick. Och så kan. Oj. Bortre! Nej! Jag kan ju då byta kameran och följa bollen också. Nej, nu Anton, nu får du vara med här. Ja, jag är medveten om det. Jag måste byta kom. Oj, vad bra. Nu kommer det. Nej, sorry. De kommer ju försöka lyfta mycket så där, ja. Domaren. Jag är snabb ut. Oj. Aj, jag ser den, Olle. Jag ser den. Anton upp på hörna. Upp på hörna, Anton. Håll. Ja, jag förlänger vidare. Nej, det är svagt. Checko. Jag är dock sweeper keeper och står på mittlinjen vid hörnorna. Det gillar man ändå. Manuel Neuer. Nicka den. Vad är det för nick? Ja, du lär. Oj. Är det lugnt? Jag känner mig så otroligt trygg här nere. Det är ju det som är gött. Oerhört trygg känner man sig. Nej. Jo.
Den har hallå! Så ja, det där är mitt, det där är mitt försvar. Alltså, fy fan, jag blir så glad att se det. Det är en svag pass. Ja, det är inte ditt anfall i alla fall. Aj, aj, aj. Det är inga konstigheter. Kan de testa Anton någon gång? Hålla nollan. Nej. Han håller nollan. Han håller nollan med noll skott på mål. Det blir. Ja, jag har ju ett ingripande än så länge. Här har vi den. Där har vi den. Jag känner han sig trygg. Ja, det är inga konstigheter. Nu, åh, härligt. Ja. Bra krigare. Ja. Men okej, det... Ja. Tillbaks. Rolle! Ja, förlänger! Ah, nej! Aj. Det är lugnt. Nej, jag ber om ursäkt. Aj. Nej, oj. Åh! Anton! Anton! Vad gör min gubbe? Aj. Jag såg ingenting. Alltså det gick inte att göra någonting. Han bara stod där som en jävla NPC. Steppar! Han springer bak och sen bara... rädda den och sen... Aj. Aj, men vad händer? Det går inte att göra någonting. Jag trodde du hade läst motståndaren. Vad är det där? Helt sjukt. Ja, det var helt sjukt. Ni har inte ens haft ett skott på mål, gubbar. Vi har spelat 30 minuter. Kom igen. Lugn. Nu skyller vi på alla. Lugn nu, gubben. Ja. Håll i. Flirky. Hunk! Olle! Jag står helt fri! Passa för fan! Du måste ju säga till att du är fri. Jag sa det. Nej, förlåt. Aha. Jag ska aldrig skjuta i hela mitt liv. Vi spelar med 10 män alltså. Kul. Oj, där har du. Åh, vad fint. Ge mig bollen. Hoppsan. Mappe. Nej, vad är det där? Silken. Det är bra denna matchen. Det här har du, Sune. Vad menar Anton? Den finns inte. Får jag? Nej. Inga konstigheter. Mappe, vad håller du på med alltså? Vilken save. Skapa konten. Pannben, Mappe. Kom igen nu. Tänk med det du har där innanför. Kom igen nu, gubben. Är den Jekko? Jag jobbar allt vad jag kan. Oh, det där är bra ju. Tillbaks! Ory. Men... Aj. Jerry, sluta. Nu då? Åh, vad fan! Bra! Allting grundar sig i min save från början också. Det är så jävla fint. Det är sant. Nej, det är ingen dans. Det blir inget. Yes. Bra. Nu känns det lite bättre här i mitt målvaktshjärta när vi har kriterat det här. Kom igen nu, gubbar. Otroligt. Gå på. Där har du. Det är lugnt. Där har du. Det kan du glömma. Du kan glömma det. Ja, det är bra. Bra, gubbar. Nej. Oh no. Bra. Bort med den då. Bra, gänget. Nej. Oh. Första halvlek. Ja, men det är okej. Det var det. Exakt. Vi vänder och vinner så att säga, emotionellt. Nu kör vi. Ja. Oj! Det är spelets fel. Manga. Hur fan missar han den? Du. Vänta, hinner jag den? Ja, det gör du. Kalla igen. Åh, jävla. Slå den lång. Nej, inte än. Nu! Bortre! Inte längre. Och nu! Men passa! Alltså, till och med jag ser ju för fan ifrån målet att han är helt fri. Han är så självisk. Aj. Och sen så sätter ni mig i det här läget istället. Era jävla krök. Bortre! Fisk. Nu då? Nej. Jag får inte vara med och spela. Nej. Det är helt kul. Min figur har något emot din karaktär, tror jag. Det är det som det handlar om. På figuren. Figur också. Bra. Ja, men vadå frispark? Hur är det möjligt? Lyft linjen bara. Han skjuter därifrån. Är du med på den? Kom igen då, Anton. Kom igen nu, Sune. Alltså, sätt den här, då får du fan kicken. Nej. Nu är det jobbigt på riktigt. Inga konstigheter alltså. Du är jävla fint alltså. Ja, du är ju klass. Jag ska bort. Men hallå! Gänget! Bort med den för fan! Vad händer? Anton! Inga konstigheter. Nej. Oj. Bok. Åh, fint. Åh! Passa med dig! Men... Okej.
Folle Mappe. Ja. Hej med. Mad har inte mål där alltså. Folle Folle! Nej, vad bra. Lät som en T-Rex. Eller ett lejon kanske. Nej, Mappe skulle inte vara synlig som en kul. Den vinner ni gänget. Bra. Två jag gubbar. Nej, den ska till dig. Den ska till Jonka. Ja. Nu. Ja. Kolla nu. Ja. Tillbaka. Ja. Bra. Ja. Jekko! Ja. Åh! Ah, det är så nära, det är det, det sjukaste avslut jag sett. List. Och det var så fint spel. Nej. Vilken touch. Håll i, håll i. Vi är trötta som fan. Ah, jag tror du ska. Alla ballan. Klippan. Den här har du. Det är lugnt. Oh, nej. Jösses. Jag kunde inte ens slänga mig. Alltså det här spelet är helt jävla... Nej. Inte Anton, inte ett sånt. Nu har vi 14 på oss. Vända, kom igen nu. Det är... Helt sjukt, Artem blir mål. Jag vill se Antons blick när den här går in. Det blir så chockad. Ja, men alltså, jag har inte ens reagera. Jag har inte ens kastat mig. Jag sticker i djupet! Det är bråttom, gänget. Sticker i djupet! Ja, det är bra boll, det är bra boll, det är bra boll. Direkt in, direkt in. Oj! Off the offside. Ja, jag vet. Mycket snabbare. Målvakten var på väg ut. Målvakten var på väg ut. Bråttom, bråttom, bråttom. Kom nu! Ja, Jonk. Nej, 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 nej. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Nu jobbar vi in det här. Oh. Och så in. Så småningom. Ah, det är för fan jag ju. Ja. Ja, men vad? Vad gjorde vem? Det är bråttom nu. Det är bra. Kom igen nu. Det är handboll just nu. Vakna nu, gänget. In med bollen. Nu kommer den. Oh, nej, nej, nej. Nej. Mitt mellan. Ha bollen nu. Kom igen. Kom igen. Nej! Okej, nu ska det bli mål bara. Håll i, håll i, jag kommer Anton upp. Kommer upp, Anton kommer upp. Spring upp, spring upp. Vänta. Nej, jag kan ju inte. Min gubbe är långsammare än långsammast. Oh, nah. Jag springer. Kasta in den, kasta in den. Ja. Nu. Köra. Nu kör vi. Nej. Jag förlänger. Ja, men håll på. Nej, han hoppar inte. Han stod helt still bara. Kom igen, kom igen! Kör! Nu då! Oh. Låt mig stanna kvar. Låt min gubbe stanna kvar. Nej. Okay. Jo, men vänta. Nej, jag väntar in eller vad? Nu då. Nu nej. Nej. Åh, Anton. Nej, vad gör nej. Den? Nej. Ta nej. Bollen. Anton måste gå på. Anton. Nej. Nej. Ja, och du rött. Nej, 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 det är lugnt. Ta bollen. Kom igen nu, vi måste skynda. Ja. Den kommer ju slå lång vind där nu. Nej. På. Hem. Kom igen. Oh. Nu. Oh. Och så viktigt. Nej. Jag trodde han var helt sjuk. Jo. Kom igen. Nej. Vad skön. Ja, men låt mig avsluta med dunderräddning nu då. Aj, vi alltså, det går inte att styra en målvakt alltså. Vi kan inte gå ut på torsk. Vi behöver ju en sista. Jag väljer Olle. Oj. Först ut, vilken position får du i våran sista match? Det är rolig målvakt! Samma. Fastklistrat som kan. Samma vill jag inte ha. Byt. Jo, du fick den. Det är jag. Jag säger så på målvakt. Vem är det nu? Rolle. Nej. Mål, snälla. Oh, okay. Varför går det lika snabbt som när det var min tur? Ja. Jag bara slutar. Vem vill ha den? Mappe, tar du den? Ja. Mappe. Han vill ha sin striker. Mappe i mål. Han vill ha sin striker. Men du får den! Nej, det är Edin Dzeko igen. Jag tänker inte vara målvakt igen alltså. Anton, är det du eller jag? Nej, snurra mig. Okay. Jag kommer bli målvakt. Snurra Sune. Det är Sune då! Nej, han klarar sig! Jag hoppar in i mål. Kort som fan är jag också. Okej, okay. Spännande. Gjorde ändå bra för den matchen. Alltså. Alltså, vi hade ju vunnit matchen och frågade passat. Ja, det var en sån suspens igen. Oj. Lallis. Ja, men det blir kul. De kör lilan att bli arg. Olle, tror du är bra?
men ja, det blev de här. Det blev de. Kom igen nu hörni, vi torskar senast. Nu tar vi vinner här va? Mm. Exakt. Mm. Vi kan inte avsluta med en förlust. Nej, det här är det går inte. Matchen. Det är svårt att fylla skorna från Sune. Jag ska försöka. Vad skön du är. Alltså han gömmer sig verkligen bakom ungen din gubbe. Åh jävlar vilken vinkel. Men nu kan du sticka. Ja just det, du är målvakt. Ja, jag är på vänsterkanten. Och jag är högerkant. Jajamän, fart på den här gubben. De har målvakt. Åh, åh! Sune! Men! Åh! Åh, oh, det började jag. Det vinner du, det vinner du. Åh! Nej! Målvakten AFK. Ah. Alltså Ante, jag förstår, man är ju skitläskig. Det är jätteläskigt där. Nej. Jonk, den här har du va? Emot. Ja, jag tror det. Ja, det är bra. Jocke kommer annars där. Det är bra gänget. Aj, aj, aj. Åh! Snabb! Vad är för pass? Kom igen! Med Sune! Nej! Vad skön, jag borde gjort mål. Ja, men det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Så den målvakt. Ja, det är snyggt. Nästa gång kör vi min variant. Dålig touch. Aj. Nej, men vad är det? Ja, det är Jonkan. Ja. Jag har! Nej! Be om den, be om den. Nej, det vågar jag inte. Snyggt, Olle! Schmack. Och tillbaka. Tillbaka till Olle, snyggt. Och så Mappe! Askalv! Askalv viska. Ja, det är bra, den kommer igen! Det är det sjukaste jag sett. Ett jävla inkast blev det. Nu Mappe! Ja, men, nej men passa tillbaka, det är ett mål om du passar. Men det är öppna försvarare i vägen. Ja vad fint det är hörni. Sune! Gör mål! Oj! Vilket pass! Vad är det för jävla inlägg? Split vision! Split vision! Det är ett omänskligt bra inlägg. Yes, där har vi Rat Kingen och han är en rat i målet. Hej då! Yes. Han är sämre i mål än vad jag är. Ja, titta på honom. Nej, men det måste vara skönt för dig, Mappe. Ja, att dominera hela videon så äntligen får ett mål. Jag håller med. Dominera hela videon. Nej, nu är jag rädd. Nu är du upp till Jonker. Aj. Det är lugnt. Kom igen. Du har den. Kom igen. Bra. De vågar inte ens skjuta, fattar ni? Ja, men passa då din fraud. Skjut! Ja, men jag står i vägen, men jag... Oj! Som vinar lite bara. Det är hela håret. Nej, det är sant. Vilken frilla han har. Han ser ut som... Bloodracer. Hörrni, ni som kollar på den här videon, kommentera vem som gjort flest mål i 154. Vem är det? Ingen aning. Ja. Jag vet inte heller. Åh, jävlar! Nu! Nu är du Jong. Nu är du Jong. Nu kommer Jocke här. Åh! Läskigt. Men det var då fan! Ja, nu får du vara med. Bra, Jonkan. Härligt, Jonk. Snyggt. Chewy. Hitta rätt position, gnäller vår om. Okej. Jag gör så, hej då. Den är bra. Den är O. Nej. Skjut för fan. Oj. Tre mål för Greger. Snyggt. Passen på millimetern. Skjut för fan. Flashkits. Oj. Och så drar han till. Snygg. Men mål. Där kickar vi upp. Hej då. Yes. Jag fick alltså, jag vill bara säga, jag fick inte ett enda skott på mig. Nej, nollan höll du. Som du höll nollan. Och säga, det är bara vissa här gänget kan hålla nollan. Nej, det räcker mannen. Ja grabbar, detta var väldigt kul. Ja det var det verkligen. Ser ni det att vi har bara en match kvar för att gå upp en division. Nej, ta om det, den där lite mer hype-rollen. Grabbar, detta var otroligt kul, eller hur? Jajamän. Det var det. Vad ska ni göra nu? Jo, ni ska prenumerera som vanligt det där. Gilla videon och kommentera någonting trevligt. Vem var bäst? Vem var bäst av oss? Ja. Vad hypade ni var då? Nu kör vi ett auto här. Vänta. Brolle tar över ordet efter Olle. Vadå då? Jag försöker det. Detta var otroligt kul. Ja. Det är otroligt. Ja, men... Vad fan är det sämst? Ta ordet då!
Åh, detta var otroligt kallt. Jajamän. Otroligt fint. Ja, det, ser ni, en match kvar. Sen är det division 4. En vinst. Åh, det blir. Nästa avsnitt. Hörrni, se till att lämna en like på den videon eller mer Pro Clubs och kommentera. Vem gjorde mest mål i gänget och vem var bäst? Vi syns i nästa video. Ta hand om er! Ha det gott! Hejdå!